God morgon och välkommen till fuglatáttur. Och därför är det då som en sermestan spurv som kan suttjas nu kavelig. Ta kavelex kan man vara häppen att sutja en ljósan spurv fram vid vägärnon, eller i ostagärnon om man fåra fuglarna. Och samman bor vid grässpurv är han helt stor och heldigur. Ta talan helst om snjóspurv, ösnen röptor snjófuglar. Snjóspurvur är rättliga vanliga vetrargäster i följen, men sast oftast ta kaveliggor. Annars hälter han till i heanon, ofta högt uppe. Snjóspurvuren är helst mest eikent av flöje, ta kvidliderna inra vunche och kvid och fjärran är av välen och suttjast helt väl. Och i vetrarbona är han just och rejbrun spröklutter, och mivesöjna, kvider och mundsöjna, och hever apelsingult spurvanev, som är sort högt och helt stort förligt nev. Och vetre suttjast snjóspurvar ofta samman i flotje, och tar stetjan och kvidar. Utav varje gest stetjan rönt svarskvider och sera inteslier i svörst och neve och bojnen. Snjóspurvur øyer norralega i Europa, Asia og Nordamerika, og er til dømes vanligur i Øslande. Av vetre feras norras og stånar neka soretters. Snjóspurvur hever øysni 8 i fyrjon, men ovist er under øya her landet langur. Han eter fræ og spyrar, men kan øysni eter kikt og ber. Fåra man småfuglarna og i ostagärnon vid frævon og tjattnon, kan man være heppen å få vidkjenn av snjóspurve. Her han ofta er fela vid stæron og græsspurvon. Snjóspurvur er sera herbælum fuglar. Stetjan koma til boøkene 12 og april, og ta kan framvis være avbæra kallt her der øya, og en 30 kultastig til dømes, tjataumon som øya langs mot norr. Bøvner feras til boøkene om løy en måned 17 i stetjan. Stetjan feras så tullja til boøkene til her røyrast i hålen mittel støynane i frostmørene, og stor kapping er beste hålene, til bøvner er krasner, da det kommer til at røyrast. Jeg tror at snjóspurvur øyer i så kølt og nøtjon må etkjene bølast alt samtøkre. Bøvan kan ikke bare fære av når jeg få minutter til, så blir det så kallt at etkjene dodja. Tui gjerra snjóspurvurperda på en snilda måte. Stetjen fårar bøvne, medan hun ligger og bøler alt samtøkre. Helst orsaka av at høymeren hittnar vil mette at snjóspurvurstånderen i minkaver nyer. Kanskje gjerne helt søgnaste fjørdøren. Og i vetur har han også fitt av snjóspurvon ved å se kring landet i samband med nekva kævan. Vetrartøyen er avbjørende, ikke bare for snjóspurvaner, men for atlan småfugl. Tøy kommer det vel vid til småfuglene at folk legger fræ, tolk, surøple og annet godt ut til fuglene.